Nu ska vi koppla in de små företagen innan vi diskuterar vidare, eller vill du göra en kort? Det är bara en kort kommentar, alltså, det tar expertskatten, alltså, det finns ett förslag under min tid på Vinnova, la vi det. Och vi är fantastiska i Sverige, vi har 17 utredningar till innan man kommer till beslut. Så att det behövs inte fler utredningar, och det som är problemet med expertskatten är att den inte är snabb nog förutsägbar. Förslaget från Vinnovas sida var att har du doktorsexamen och tjänar mer än 40 000 i månaden så är det klart. Eller har du inte doktorsexamen och tjänar över 60 000 i månaden så är det också klart. Och det är bara egentligen implementerat, det behöver inte göra 17 utredningar till. Så att det är vår svaghet relativt från nordiska länder, att vi har en förmåga att göra väldigt många utredningar. Det kan man säga att till exempel globaliseringsrådet, gigantisk utredningsmaskin, gjorde jättebra när det gäller satsning på universiteten och en del program där. Men i övrigt är det massvis med goda tankar som inte implementeras. Mm. Det är dags att gå från, vad säger man, know how to do now. För att ta en sån där klyscha. Nu ska vi gå vidare. Och Mats Lundin, du är ju vd för ett av de här forskningsinstituten. Och just det här att få snabb omsättning i företagen av kunskap, det är det du ägnar ditt liv åt, kan man säga. Hur låter det här för dig? Och vad vill du ge för perspektiv? Ja. Jag skulle vilja starta just den här frågan som ofta dyker upp, det här, varför blir inte forskning i Sverige mera industriell verksamhet och mera jobb då? Där ska jag säga att det har vi en oerhört viktig roll då, och med att ha mitt eget institut då som jobbar med produktutveckling, process, produktionsutveckling, framförallt för den tillverkande industrin men även andra sektorer, så har vi en resurs för det här som är rätt viktig då. I mitt fall så består det av 150 medarbetare, framförallt civilingenjörer och doktorer som är riktigt vassa forskare på sina områden och som generellt har både en djup teoretisk skolning och en industriell erfarenhet och som har som huvuduppgift att faktiskt omsätta forskning till industriellt fungerande processer. Och jag tänkte ge några exempel på hur lite olika perspektiv det kan handla om. Om jag startar då från en samhällsnytta så gör vi väldigt mycket att vi tittar på forskningsresultat, hur kan man omsätta det till fungerande resultat i verkstäderna. Och just det steget tror jag vi är lite dåliga på i Sverige ibland, att fungerar på forskningslabbet i grundforskningsmässigt så ska det lite per automatik bli företag av det hela. Och det är rätt lång resa däremellan då. Och det är mina medarbetare väldigt bra på att omsätta det. Så det ska jag trycka på som en väldigt viktig funktion. Och när det gäller för samhället så jobbar vi väldigt mycket med till exempel då att förbereda och införa ny lagstiftning, inte minst miljölagstiftning då. Ta ett väldigt konkret exempel i vårt fall. När TRI förbjöds för ett antal år sedan för ytbehandlade processer för att tvätta rent olika material innan man ytbehandlar, så fanns det väldigt bra lösningar på labbstadiet då. Hur kan man ersätta TRI på ett bra sätt? TRI är ett fantastiskt ämne när det gäller att tvätta och det är ett fantastiskt uselt ämne när det gäller miljömässigt då. Men just där vårt stora jobb där var, inte minst med många små ytbehandlade företag, hitta lösningar som fungerar verkligen på verkstadsgolven då. Som dels får ett tillräckligt rent material, och dels lurar upp en rad andra krav. Och det är ett typiskt exempel på hur vi jobbar då. Ett annat exempel när det gäller samhällsnyttan är just det här att vi är väldigt mycket tillsammans numera med EU-kommissionen då, hjälper till att förbereda ny lagstiftning och dels titta på de önskemål man har från politiskt håll, men även då vara med och översätta dem till industriellt fungerande processer så vi får en match däremellan. Om man sedan går till de stora företagen så är det ju väldigt mycket samarbete med forskningsavdelningar där. Där har vi väldigt tydliga samarbetspartners då. Och det visar väldigt tydligt också att vi har ett antal kompletterande forskningsresurser då. I mitt fall till exempel då på Volvo Cars så har vi två personer som jobbar ett par dagar i veckan med limningsprocesser. Där har vi en expertis som inte fordonsföretagen själva har då. Och det är ett väldigt bra exempel på mobilitet för övrigt som jag också skulle önska att vi hade mycket mer av. Så där har vi väldigt tydligt part och vi kompletterar väldigt mycket de stora företagens egna resurser då. När det gäller de små företagen som kanske är den allra häftigaste rollen tycker jag många gånger för instituten, det är att i de riktigt lyckliga fallen då utgöra en forskningsavdelning, en forskningsresurs för de företagen som inte har den ekonomiska styrkan och medlen att kunna hålla egen expertis på några olika forskningsområden. Och när vi får till det så blir det oerhört spännande resultat. Hur går det till rent liksom, man får säga praktiskt eller vardag? Alltså, ringer de upp er och säger hej, jag har ett problem här? Eller är det ni som knackar på dörren och säger tror att det finns forskning som är viktig för er? Eller? Alltså en tråkig svar både och. Okej, okay, ja. Men ibland som sagt, vi har en expertis när vi tillhandahåller en service när man stöter på ett problem. Men mycket ligger i vårt jobb att pusha för en ny teknik, en ny möjlighet. Här har vi en teknik som vi kanske dra nytta av. Mm. Och det är lite extra intressant som Ken kommer berätta lite mer om, tror jag, hur vi kan
med våra forskningsresurser hjälpa till att få in en ny teknologi och hjälpa till forskningsmässigt. Mm. Och sen att de mindre företagen då är helt överlägsna oss i affärsmässighet, entreprenörskap, så vi kompletterar verkligen varandra på ett bra sätt. Mm. Det skulle jag slå en liten extra lans för det här, att mycket av debatten handlat om att forskning ska avknoppas i nya företag. Mm. Det är jättetufft att ta fram en ny teknik och samtidigt bygga ett nytt företag. Om vi generellt ska säga så ser vi en väldigt stor möjlighet att plantera goda forskningsresultat i befintliga företag. Vi får en mycket snabbare tillväxt i arbetstillfällen i omsättningen i företagen. Vårt dilemma är lite grann att det är rätt svårt att mäta. Vi behöver också visa att vi faktiskt tillför systemet rätt mycket. Och det brottas vi lite med. Hur ska vi visa vad vi faktiskt tillför? Det är lite otydligt. Ja, det är lite svårt. Kent, du som nu är ett sånt här företag, du är en sån här riktig människa. Du, när det kommer då någon sån här idé och då det ska planteras en forskningsidé här. Dina vardagar är väl ganska mycket uppfyllda av att få, det är ju dagligt arbete. Ja, men precis. Ja, visst, och så ska ni tänka på forskning också och så vidare och så vidare. Hur ser det här ut för dig? Och för dina... alltså, det här är ganska nytt för mig. Jag har hållit på med småföretag i 22 år. Och det var först 2007 då kom vi med i ett sånt här sameuropeisk NFIA-projekt via Sverige. Och då blev vi inbjudna. Vi har en process att tillverka nanofiber. Nanofiber skulle man kunna ha till luftfiltrering. Så de kommer att prata om nanofiber? Då kommer de att prata om nanofiber med oss. Och det var mycket andra. Man kan använda till medicinteknik och bioteknik, men även filtrering. Då, så vi var en grupp här. Och då kom jag i kontakt med Sverige. Det var väldigt berikande och en helt ny värld som jag aldrig innan har varit själv bästa dräng. Man har haft de resurser man har, man utvecklar på kvällar och lördag och söndag. Man kommer få plötsligt professorer och civilingenjörer och ett labb som liksom vida överstiger vad vi någonsin kan köpa in i utrustning. Mm. Hur ser du då till att få den där utväxlingen i ditt företag och hur går det till? Det vi gjorde i detta fallet är ju att vi var med i det här NFIA-projektet som slutade 2009 våren. Så ni driver ett projekt tillsammans då? Vi driver ett projekt tillsammans där det slutade projektet med att det skulle byggas en liten prototypmaskin hos Sverige IVF då och sättas hos ett SME-företag. Och den sattes då hos oss. Sen sökte vi då forskarväxtpengar för att vidareutveckla detta projekt. För vi kom liksom inte längre. Vi hade inte de här miljonerna att stoppa in. Men vi såg en enorm potential. Och mot den förmodan så lyckades vi få de här forskarväxtpengarna. Så vi fick 1 miljon som startade nu, april 2010. Och då har vi en professor från Sverige som en dag i veckan jobbar med oss. Och vi har ex-jobbare från Lunds universitet, så då kommer vi in på universitetsvärlden. Plus en egen tekniker på heltid, plus att jag jobbar med 25% i det här projektet. Vad har varit svårast? Tiden. Att få den att räcka till? Ja, att få på managementnivå. Alltså det är ju som du säger, att vi måste sälja varje dag. Vi måste ta hand om kunderna, personalen och så vidare. De här nanofibrerna som ni då fick höra talas om, kände du direkt att det svarar mot ett behov ni hade? Absolut. Eller var det mer att det låg lite det, sådär i... Det är en enorm potential. Det är helt otroligt. Alltså det är så här. Alla rum här har ventilation. Det sitter fläktar, det sitter ett filter i varenda lokal som finns. Och det är en massa energi som går åt att filtrera luften. Med de här fibrerna skulle kunna sänka energiåtgången med 30-40%. Vi pratar om många miljarder. Det skulle jag, klart, vi är inte ensamma i det här. Amerikaner, japaner, det forskas över hela världen om detta. Men här då så är Bengt Hagström har tagit fram ett patent på en process att tillverka de här fibrerna som jag tror stenhårt på. Jämfört med de processer som finns i världen. Och det behövs resurser för att förverkliga. Jag vet precis vilka produkter jag vill ha, jag vet var de ska sitta. Men jag har inte kompetensen, jag har inte den ytkemiska kompetensen att ta fram fibern. Är det ofta så, tycker du, att du har ett ganska, en ganska tydlig bild av behovet och ser och kan därför också kommunicera det med de här forskarna? Absolut. Så att, så att ni möts där? Ett väldigt bra samarbete. Vill du kommentera, Mats? Ja, jag tänkte dels som sagt, det är väldigt bra för oss också att lite som god forskare så rör det att det går att göra fibern lite tunnare innan man säkert kan säga att det funkar lite nytt. Det är problemet. Och det är bra då tycks jag. Nej, det är helt ja, nu måste vi säga det. Du säger, ja, precis. Ja, detta är så det här möts de här krafterna. Ja.